Hej och hjärtligt välkomna till Gegglärarfika. Idag har vi tillgänglighet som tema och då har jag två gäster med mig. Och vi träffades ju i Google-sammanhang för nästan snart 2 år sedan. Och då berättade ni för mig vad ni håller på med. Och jag tänkte, det här måste vi ju ha ett fika om. Och nu är vi här. Men så hjärtligt välkomna. Men först och främst så ska ju ni få presentera vilka ni är, vad ni jobbar och vad det är ni gör för någonting. Så jag lämnar över. Välkomna. Tack. Tack. Lisa heter jag, Cederholm, och jag jobbar som speciallärare och IKT-pedagog på vuxenutbildningen i Falkenberg. Och jag har klasser alltifrån anpassad vuxenutbildning, lite grann på SFI, men också på grundvux och på gymnasievux. Mm. Och Per heter jag, Per Skarpmo, och jag jobbar också på vuxenutbildningen i Falkenberg och jag är lärare lite på olika nivåer. Jag har dels svenska för invandrare men också i gymnasiala teoretiska kurser. Precis som man läser som vanliga gymnasiekurser så har jag det fast för vuxna då. Och så har jag lite vid sidan om där jag hjälper lite med IKT och den biten. Härligt, hjärtligt välkomna. Och det vi har pratat om förut när vi har träffats, det är ju det här arbetet som ni gör tillsammans med era elever då för att sprida kunskap om Googles olika verktyg och för att höja kompetensen både hos elever och lärare. Och att ni använder era elever som resurser i det här. För det är ju så att ni jobbar ju då med elever som inte kan svenska överhuvudtaget. Och en del kan inte ens skriva och läsa på något språk. Mm. Och då kommer de med olika kunskaper till er. Och sen så är det ju tänkt att de ska gå igenom eran utbildning och komma vidare till annan utbildning. Och då måste man ju börja någonstans. Och då tänker jag att ni har ju några verktyg som ni jobbar mycket med. Och hur startar man upp då när det kommer elever, tänker jag. Ja, idag när det kommer elever. Ja. Ja, vi kan börja på, vi har ju en historia bakom det här och det är att vi redan innan pandemin började och skulle försöka vara väldigt digitala och hänga med i det här digitaliseringståget som man alla pratade om att nu kommer det, ska vi hoppa på eller stå kvar på perrongen liksom. Och i samband med det, vi hade flera projekt parallellt igång, bland annat på SFI, men i samband med det så läste vi en liten undersökning som visade på att 70% av dem som, nej 50% av dem som läser på SFI har en hörselnedsättning. Och då sökte vi medel från Specialpedagogiska skolmyndigheten för att kunna göra vissa förändringar inom SFI. Och fick då de här medlen. Och då startade vi någonting som heter Digivux-projektet. Och Digivux-projektet gick ut på att vi började med någon sorts kartläggning där vi var ute i klassrummen, främst på SFI. För att liksom se hur jobbar de som är där. Och vad jobbar de med för digitala resurser och vad behövs, finns det några andra saker som behövs? Och det startade med att vi kom fram till då att för att lösa det här hörselnedsättningsproblemet så satte vi in ljudutjämningssystem och köpte in lite sådana för att testa. Men sen när vi var ute och kollade där så ser vi att det är väldigt ojämnt. De får liksom inte lära sig de digitala verktygen lika bra som andra. Man förutsätter liksom att personer som läser på grundläggande vuxenutbildning och gymnasial vuxenutbildning, de kan redan det där. Och då sa vi att då blir det liksom en gräns där att när man är färdig med SFI så har man fortfarande inte lärt sig de digitala verktygen. Och då ville vi satsa liksom ganska mycket energi och kraft och tid på att höja den adekvata digitala kompetensen för SFI. Och när vi började prata om adekvat digital kompetens så tänkte vi, vart står vi nu? Så då gjorde vi inom det här projektet gjorde vi en självskattnings, ett Google Forms liksom med självskattningsformulär där man ska skatta hur mycket använder jag de här, vi var ju en Google-skola, men hur mycket använder jag Google-presentationer, Google Classroom, alla de olika verktygen som vi har. Hur mycket använder jag de här sakerna i klassrummet? Och det var alla lärare som fick svara på det på alla nivåer på vuxenutbildningen.
Utifrån det så såg vi liksom vart behovet ligger. Vi behöver ju liksom rusta eleverna för att efter SFI kunna fortsätta studera på grundläggande vuxenutbildning och gymnasial vuxenutbildning. För det är så vi vill att de ska gå oftast. Eller vi vill ju jobb framför allt. Men vägen dit. Men så. Ja. Så då utifrån de här självskattningsgrejerna så gjorde vi lite workshops för lärare. Men sen kom vi på att vi måste ju in i och undervisa eleverna också. Så det här Digivux-projektet födde ganska många tankar om hur vi som skola eller som utbildning kan rusta både elever och lärare för att möta liksom den digitala tekniken. Ja. Vad har jag glömt här? Nej, men det var bra. För det man kan säga efter Digivux så kom ju pandemin. Egentligen kan man ju också säga att det var lite tur att vi hade, för då hade vi börjat köpa in enheter, Chromebooks och sådär, och då lånade vi ut allt vi hade. Hade vi inte gjort det så hade vi nog stått där ganska handfallna. Och då kom det här arbetet igång mycket mer, och då, vi famlade oss lite fram i början, för då var Google Classroom hos oss ganska så nytt. Men om man går från pandemin och fram till nu så har vi ju hakat på så många Google-program inom hela verksamheten. Och framförallt så, jag tror alla använder nu chattfunktionen, Google Chat. För den har blivit någon slags hjärta i själva utbildningsprocessen. För både eleverna på SFI, även de som är allra nyast, de lär sig Google Chat funktionen först innan de lär sig Google Classroom. Och på så sätt så kan vi ha en kommunikation däremellan, och på så sätt så lär de sig också det verktyget, och det blir lättare övergång till det andra sen. Så den är väldigt viktig, den delen. Mm. Jag lär till och med, alltså jag har kurser för de som är analfabeter, digitala kurser. Eller vi är på plats, men jag lär dem det digitala. Och då har vi Google Chat. Och även om man inte kan skriva så kan man skicka emojisar. Ja, just det. Och skicka bilder, ja, till varandra. Och det använder de ganska mycket. Ja, men det är ju ett jättebra stöd, tänker jag. Mm. Men och då önskar man ju också att man skulle kunna prata in en liten ljudinspelning i den här chatten också. Det är det vi saknar jättemycket. Mm. För det är väldigt många, vi har tidigare använt WhatsApp bara för att där kan man skicka in ljudinspelningar. Så kan man, när vi får det igång, då kommer det att vara fulländat verktyg. Ja. Ja, men då tycker jag, vi skickar med till alla som ser den här och alla vi möter. Gå in i Google på chatten, leta reda på det lilla frågetecknet och ge feedback. Vi vill kunna spela in ljud och tal i den här också och skicka mellan varann. Ja, gör det. Snälla. Ja, men det är så, ja. För det som hände, det alla, då blir det bra. Ja. Ja, men det som hände också sen, Lisa, som vi kanske ska ta, men just i med pandemin och hur snabbt det gick, det var ju att vi fick bygga upp de här stödstrukturerna, och framförallt du och Ola som jobbade innan då, byggde upp de här sajterna som där elever och lärare kan gå in och få olika hjälp hur man ska komma igång med sina verktyg. Och dem har vi försökt förfina och förbättra lite framåt här för att fler ska få ta del av det. Mm. För även fast det finns en sajt och du kan gå in och titta och allt det där är så här gör det tydligt och man tycker att man pratar långsamt på svenska, så är det inte lätt om man inte har så stor skolbakgrund. Så därför har vi försökt att göra det så tillgängligt vi kan då ju. Ja, och det började ju egentligen med, alltså vi fick ju beslut om att vi skulle stänga ner skolan eller över en natt liksom. Då satt jag och Ola hemma och pillade ihop en presentation med liksom instruktion. Så här loggar du in på ditt elevkonto, så här använder du Google Classroom. Och sen tänkte vi så här, ja nu har vi det på svenska. Och då sa vi det, vi använder Google Translate och så översätter vi det till massa olika språk. För vi vet ju att de flesta elever kan läsa hjälpligt eller ha någon hemma som kan läsa. Så då använder vi i första hand Google Translate för att göra subtitles under texter.
Och det snabbkollade vi om vi hade någon SFI-elev som kunde lite bättre det språket eller, och svenska och även de digitala verktygen. Kollade vi, förstår man vad man ska göra? Det var starten. Men sen nu när vi har förfinat, som du säger Per, så har vi plockat in gamla SFI-elever som är inkörda både på Google Classroom och verktygen som vi använder. Men som också är bättre på att förstå översättning från svenska till exempel Tigrinja. Och då har de fått prata in på så att det finns ljud på deras, alltså språk, de metalat språk. Och det tycker jag är så häftigt. Så nu har vi 9 olika språk och vi vill ju fortsätta hela tiden. Ja, och vilken resurs de här eleverna har med sig då in i det här, tänker jag. Mm. Och kunna lyfta dem och in i att nu är det ni som är viktiga också. Ja, och de har ju, då, jag tror att vi betalade dem timpeng för att de var inne och spelade in det. Så klart måste man ge dem lite pengar för det också, men det kostar inte mycket. Och det är ju otroligt värdefullt, för att eleverna idag blir ju så glada när de kan titta på sitt eget språk. För det är ganska svårt, som du säger Per, att det finns ju elever som aldrig har sett en dator förut. Som aldrig har använt en dator. Och bara det här att göra ett snabel-A kan vara ett jättestort steg. Ja. Och när börjar man då, när man kommer då in i den här utbildningen, börjar de på en gång med de här verktygen eller får man liksom gå ett tag? Eller? Vi börjar ganska direkt med Google Chat och då lägger vi den på telefonen i början. Och så får de också så att de kommer in i vårt domänsystem så att säga. Så då hjälper vi dem att logga in och så håller vi kontakten där. Och sen efter ett par veckor in i systemet så introducerar vi Classroom och Google, ja, i Chromebooken, för att man ska känna sig lite mer bekväm då. Ja. Så, men det kommer ganska tidigt. Mm. Och det är någonting, det har vi sista året har vi börjat, eller sista 2 åren så har vi börjat plocka in Chromebooks redan på intro, som är liksom första SFI-kursen de går på innan de blir inplacerade i klasser. Ja, och ni har sett att det ger bra effekt också då? Ja, det har vi. Och det är ju också, har vi insett nu också, att det är en nödvändighet. Jag pratade med min kollega härom dagen och frågade lite, vad vill du att vi ska lägga fokus på? Då sa hon vissa saker. Det måste de kunna, annars kommer de inte klara nästa kurs. Och vi ser ju då att är de inkörda på det så går det betydligt smidigare sen framöver. Så det är lika bra att sätta igång från början. Och de flesta har, många har ju någon form av datavana. Så det gäller bara att de ska hantera det nya verktyget. Ja, just det. Ja, och sen är det ju vissa efter intro som de som går i spår 1. Som är liksom första, där finns bland annat de som inte kan läsa eller skriva. Mm. De använder vi iPads till, men jag, och vissa av dem går hos mig på en kurs också, där jag använder både Chromebook och iPad och telefonen och allting för att gå in i Google-verktygen. Det här att lära sig logga in på ett konto, det kan ta 2 lektioner, det kan ta ett halvår för vissa elever att lära sig att det här är en mailadress och det här är en adress. Men då får det ta den tiden. Ja. Så vi tränar jättemycket på. De ska kunna veta hur man fyller i ett formulär. Och de ska kunna veta hur man öppnar en uppgift i Classroom och lämnar in. Och hur man gör stor bokstav och gör det fet text. Och klipper ut och klistrar in och sånt där. Så vi tränar otroligt mycket på sådana saker. Vi har ju också insett att det här är ju inte bara någonting som man liksom gör inom begränsad skolmiljö. Alltså om vi pratar tillgänglighet så är ju det här liksom en nödvändighet för att kunna vara en del av samhället i övrigt. Så, och har man då inte fått träna på det så blir det ganska låst. Jag läste under pandemin, om det var då när vi hade som tur var köpt in de här Chromebooksen, men det hade man ju inte på många andra skolor. Så jag tror man var i Malmö så fick man ju åka dit till skolan och hämta upp kopierade ex varje dag för att kunna studera hemma. Sådär. Det gör ganska mycket att man kan sätta igång med det här tidigt för hela processen.
Ja, verkligen. Och det... Vi har ju märkt det, alltså, om man ska kolla resultatmässigt så mäter man vuxenutbildningens resultat. En del av det mäts i genomströmning. Liksom, hur fort går man från kurs, ja, men introkursen till sista kursen på SFI? Och går man sen vidare och sådär. Så genomströmningen är ett mätbart resultat. Och där har genomströmningen ökat. Och till en viss del så tror vi att det kan bero på att man kör in sig på de digitala verktygen. Det är inte en bromskloss längre som det var i början. Nej, verkligen. Och det gör ju att all den här energin och tiden som ni lägger på det här får ju en positiv effekt. Så att det blir win-win för alla, tänker jag. Mm, jag tror det. Ja. Då har det varit en förutsättning också att vi har hela tiden haft del av tjänst eller tjänst som har jobbat med just IKT. Det har ju varit, det är ju ledningsgruppens förtjänst att vi har kunnat ha det så här. För att parallellt med att vi har jobbat med eleverna så har vi också haft workshops med lärarna. Alltså till exempel i Jamboard så har vi haft workshops, så här kan man använda det. Ja. Och vi har haft att... Så här kan man strukturera ett classroom på ett bra sätt. Eller mycket så här som ska ge inspiration, inspirationsworkshops. Ja, och vad härligt att ha den kombinationen. Dels att ni kommer ut och har det här och dels att man kan använda de här inspelade filmerna och titta på. Mm. Och att ni följer upp och att man inte gör en utbildningsinsats första åren och sen tror man att det här ska lulla på sig själv. Utan tycker låter så bra hos er också, att ni följer upp och kollar av år efter år eller med jämna mellanrum. Vad ligger nivån nu och vad är behovet? Ja, det kan vi ju se i den här självskattningen. Att det är ju betydligt fler verktyg i Google-miljön. Vi kollar ju alla verktyg vi använder. Alltså hur ofta använder du den interaktiva projektorn? Hur ofta använder du interaktiva skärmar i din undervisning och sånt också? Men när vi ser på Google-verktygen så ser vi att fler och fler använder fler och fler av apparna. Liksom. Så i början var det nästan ingen som använde Sites. Nu används Sites både på SFI och GRUV. Och som liksom att här har vi allt material. Uppgifterna har vi i Classroom. Men materialet och alla filmer. Och vi har till och med på SFI vissa som kör flippat klassrum på SFI. Och det är ganska häftigt. Liksom. Och då ligger det på Sites. Och vad härligt. Mm. Ja, för det tycker jag också. Sites, den är ju lite mer statisk. Medan ett Classroom blir mer dynamiskt. Mm. Man kan sätta, ja precis, man kan sätta, men många tycker om att börja använda Sites mer, för det blir någon slags också, om man tänker det visuella, ja. Så blir det en helt annan presentationsmöjlighet hur du bygger upp en site jämfört med hur du har det i ett flöde i ett classroom. Ja. Och det gör ju också mycket för hur roligt är att ta till sig kunskapen, så att säga. Och där har vi bara pratat väldigt mycket om också, vi har diskussioner i arbetslagen och tillsammans om så här digital didaktik. Hur ska vi få det så tillgängligt som möjligt? Och hur ska det se ut? Måste det vara enhetligt på våra sites? Eller ska vi ha någon sorts mall? Eller vi har en ständigt levande diskussion om det här. Och det har ju också att göra med att fler lärare vet om och använder de här olika verktygen och ser liksom, här finns det ett problem och här kan vi vidareutveckla mer. Och intresset har liksom ökat för, jag tror att den digitala kompetensen bland lärarna hos oss är väldigt hög. Ja. Ja, och då blir det ju en bra diskussion när man pratar, har dialog istället för att någon bestämmer, nu kör vi den här mallen och det ska passa för alla. Precis, för det är svårt. Det är svårt. I alla sammanhang. Mm. Men det tror jag också stenhårt på. Att det kan ju vara en av de här att det blir en framgångsfaktor. Dels att man håller alla uppdaterade. Och sen att man är med och påverkar. För då blir det ju ett efter användarens behov. Och elevernas behov. Mm. Som gör det här. Och lärarna kommer ju ganska ofta så här. Jag har en grupp elever som skulle behöva extra stöd i att göra, spela in ljud eller videofiler och lägga på Classroom till exempel. Skulle du kunna ta dem en stund, Lisa, och ha lite utbildning med dem? Och då lägger vi upp, ja, men under 2 veckors period så träffar jag dem 2 gånger och så går vi igenom det tills de kan det. Och så har vi självklart också alltid en film med instruktion på hur så här spelar du in en videolänk och lägger upp den i Classroom.
Men sen är det också lärare som säger, alltså jag känner det med att jag är ganska dålig på det här med Jamboard. Kan inte du gå igenom det med mig? Absolut, men vi kan dra ihop några fler lärare och så har vi en liten mini-workshop där vi går igenom Jamboard och bara inspirerar varandra. Liksom. Det är inte att jag ska lära ut utan att vi tipsar varandra om så här använde jag det förra veckan. Och så. Alltså man får de här pedagogiska, didaktiska diskussionerna. För ett verktyg är ju bara ett verktyg. Ja, så man behöver kunna grunden och sen så plockar man in det med lärarna i en situation och det är då det händer. Ja, det är då det händer och det händer ganska mycket på Vux nu tycker jag. Vad kul. Och det är ju, tänker jag också, att tack vare att ni är ju en fantastisk resurs till det här arbetet, att man då kan komma till er sådär, ja men om 2 veckor kör vi. Sen är det faktiskt också så att det har vuxit så mycket nu med det är väldigt många som är intresserade och nyfikna, så det är ju inte alltid de kommer till mig och Per, utan de vet att en annan lärare på Vux är jättebra på det här. Då går man dit och frågar istället och det är ju så vi vill ha det liksom. Ja, och då har man ju verkligen höjt kompetensen hos pedagogerna och kollegorna så att man till och med hjälper varandra. Ja, det märks ju rätt tydligt när vi har gjort de här självskattningarna, hur den här ADK, adekvata digitala kompetensen, hur den har ökat för varje gång och hur man känner sig tryggare att plocka in fler program och hur man känner sig tryggare i miljön, Google-miljön. Det är väldigt roligt att se. Ja. Och man blir också mer benägen att ta till sig nya saker. Så jag tänker att så fort det är ett lärarfika eller så fort det är något nytt tips från Google, det här kan vi göra, så brukar vi försöka lägga ut det på vårt intranät. Kolla här, det här är en ny grej. Och då är det ganska många som är inne och tummen uppar det. Och liksom, som, ja, jag har också testat det där, Lisa. Har du testat det själv? Det är inte alltid, jag har hunnit testa det. Men... Ja, men vad kul. För det är ju det där att när man känner sig så trygg i någonting som man vågar prova. Mm. Men någonting som jag känner mig osäker på, det vågar jag ju inte vara sådär go bananas i. Nej, och då ska vi kanske säga det också, att vi är ju ingen skola som har Google-certifierat. Alltså, jag har varit Google-certifierad men är inte längre. Men det är inte så att vi har liksom kört någon kommunal grej att alla ska vara Google-certifierade, utan det är mer att vi styrs av nyfikenhet och att vi behöver inte krångla till det så himla mycket, utan att vi bara kör på. Det behöver inte vara så professionellt och vi testar grejer. Och det är då det blir så bra, för då blir det av. Och så just det här att man alltid tänker på att hur ska vi kunna göra det lättare för eleverna? Och vi som jobbar mer med det, jag och Per, tänker hur ska vi kunna förklara det här för lärarna så att alla fattar och så att vi kan få fler att bli nyfikna på att göra på det här sättet. Men vårt huvudsyfte, det är ju att göra det tillgängligt för eleverna så att de lätt och snabbt kan ta sig in i verktygen och tycka att det är kul och lätt tillgängligt. Liksom. Ja, det är ju jättehärligt. Jag tänker nu om några ser på det här och blir lite nyfikna på att veta mer. Har ni någon sida som man kan gå in och titta på eller ta del av allt det här fantastiska som ni gör, även om man inte jobbar hos er? Ja, men alltså våran elevsajt är ju öppen för alla utan inloggning. Liksom. Så den får ni gärna dela. Och som sagt, det är ingen snygg sajt, men det är en sajt. Och det finns vissa saker där som man kanske kan ta efter. Och andra saker, man tar det man vill ha och så slänger man resten. Liksom. Ja, och då lägger vi ut någon länk antingen i YouTube här eller på våran sida också, så de som vill kan gå in och kika på den. Härligt. Är det någonting mer ni vill tillägga som vi har glömt att prata om? Det har vi säkert. Vi kan nog prata i flera timmar om det. Men annars så tänker jag så här. En viktig sak som jag tänker ta med mig, förutom allting annat ni har sagt, det är ju det här. Det behöver inte vara professionellt, som du säger. Det är lite hits och hål. Och så. Det är lite så jag tycker också, vi jobbar i Gig Sweden när vi gör våra inspelningar så här också. Ja, men det behöver inte vara så himla studioperfekt. Det är bättre att det blir av, för då tar folk del av det. Och så är man också kanske mer benägen att vara med och göra en inspelning som elev också. Man ser att kraven är, det här är bra, det är good enough.
Och det finns inga dumma frågor också. Sån här. Det finns inga dumma frågor. En elev kan komma med vilken fråga. Hur gör man ett snabel? Ja, jag vet inte hur många gånger varje vecka jag svarar på den frågan. Och man ska vara lika glad, för det är jättebra att man vågar fråga. Och det är samma lärare. Jag vet inte hur jag ska göra det och det. Nej, men du, då sätter vi oss ner och kollar på det tillsammans. Ja. Att man hjälper varandra. Liksom. För det finns inga dumma frågor. Det är ingen prestige i att kunna någonting mer än någon annan. Liksom. Nej. Och vi har alla varit nybörjare. Mm. Ja. Men så fantastiskt jobb ni gör, tycker jag. Och jätteroligt att ni ville vara med idag och berätta om det här och prata om det. Och så jag tänker tacka så mycket för att vi fick sitta den här stunden. Tack. Och fortsatt lycka till med ert arbete och era elever, och så ses vi säkert i något Google-sammanhang vid något tillfälle. Det är alldeles riktigt. Så tack så mycket för idag. Ja, tack så mycket. Tack.